När det gäller antivirus så fungerar det på följande sätt. Ditt företags IT-miljö kan infekteras på många olika sätt. Dina kollegor kan råka installera skadeprogram eller öppna infekterade mejl. Och värst av allt, idag märks inte ens alla virus. Virus kan ligga obemärkta i bakgrunden för att stjäla information och lösenord. Ett modernt antivirus stoppar virus och andra skadeprogram, som exempelvis trojaner och maskar. Och om något ändå lyckats infektera datorn kan antivirusprogrammet upptäcka och rensa bort det skadliga. Tillsammans skyddar vi ditt företag i flera lager så att du kan fokusera på din verksamhet. Bredband 2. För att alla har rätt till en trygg IT-miljö.